kan inte rekapsång, men jag gör den som jag tror att man gör. För det finns skitmånga olika och då gör jag den som jag vet. Okay. Som hon har hittat på. Nej, som jag vet. Det finns skitmånga olika. Den är så här, men så här. Den är så här. Och den är så här. Okej, den kan bli så här. Vi har så här. Klapp, klapp, dun, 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 klapp, dun, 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 dun. Men så här. Det är faktiskt inte en börs. Men den hon gjorde var så här. Okej, nu räcker det. Okej, ses sen.